Häcks träskruv är tillverkad av härdat stål med korrstilytbehandling för inom- och utomhusbruk. Skruven är försedd med ett frässpår längs stammen och ett på spetsen. Detta innebär ett mycket lågt iskruvningsmoment i hårdare trämaterial och minimerar risk för sprickbildning. På skruv längre än 130 mm finns en extra fräsgänga direkt efter den vanliga trägängan för att underlätta montage av längre och grövre skruv. Häcks träskruv med två fiberskär och sexkantsfäste är avsett för de flesta montage i trä. Skarvning av bärlina. Linjera upp de bärlinor som ska skarvas. Fixera skarvstycket. Montera magnetisk mutterhylsa i en slagskruvdragare. Fäst skarvstyckets ytterkanter med Häcks träskruv. Skruva därefter fast de inre häcksskruvarna. Avsluta med ett par häcksskruv i center av skarvstycket.